1350 81 B, 1348 81 A röd och 1349 81 A gul. Hur många timmar är 2/3 dygn? Och dygn är 24 timmar. Så har vi 2/3 av 24 betyder den dygn. Det vill säga vi har 2/3 multiplicerat med 24. Så ni kan göra direkt. Ni kan multiplicera direkt den. 2 multiplicerat med 24 dividerat med 3. Så har vi 48 dividerat med 3. Så har vi 1. 18. Det blir 6. 2/3 av ett dygn är 16 timmar. Eller ni kan göra så här. 2 multiplicerat med 24 dividerat med 3. Den här 24 dividerat med 3 är 6. Nej, 8 menar jag. 2 multiplicerat med 8 så får ni också 16 timmar. Den här 24, den här och den där är 8. Det får ni bestämma vad ni vill, hur ni vill lösa. Men första kanske mest lockande för er. B. Säger den. Hur många sekunder är 3/4 minut? Så har vi 3/4 av en minut. Och vi pratar om sekunder, så 3. Det vill säga 3/4 av 60 sekunder. Vi pratar om sekunder, så 60 sekunder. S ska det vara, va? Vi tar bort den här. 3/4 av 60 sekunder. Så. Då blir det 3/4 multiplicerat med 60. Så har vi 180 dividerat med 4. Då har vi 18 dividerat med 4 är 4. Det blir 16. Så har vi 2 kvar. Och då blir det 45 sekunder. Eller vad ni kan göra är 3 multiplicerat med 60 dividerat med 4. Så har vi 60 dividerat med 4 är 15. Så 3 multiplicerat med 15 så har vi 45 också sekunder.